Andreas och Jakob bestämde sig för att en söndag eftermiddag spela Nintendo 64. Men allting gick inte som det tänkt sig. Andreas visste 100% att det var... Vinden upp på vinden finns det bara massa ting. Här har ni vart var jag lade. Gick det bra? Jakob? Det var bra, Jakob. Det var fel kartong. Det var min kartong med... Gick det bra eller? Sen blir lite yr i huvudet. Ja, jag ber känns mycket om ursäkt. Men de måste ligga där inne någonstans då. Ja. Kollar du där då? Ja, varför jag? Ja, jag tror att jag har gått dit liksom så. Det blir lite rättvist efter. Ja, okej. Okay, ja, då. Okej, okay. Vart inne typ? Ja, jag vet faktiskt inte. Så jag ligga där inne vet jag. Men jag vet inte riktigt vart. Långt in. Kolla bakom madrasserna där. För jag har för mig att morsan la den där. Du lyft på kartongen där. Lyft på kartongen där. Den du har din arm på. Den? Ja. Okej. Okay. Aj! Oj, hur gick det? Hur gick det då? Gick det bra eller? Det gick bra va? Nej, det var det inte. Det var det inte där. Kan du kolla lite längre in då? Ska vara där någonstans, jag är övertygad om det. Du får inte stanna. Aj. Pulka och skriva. Det var bara böcker där. Jag tror nu den kan vara... Fan, vi tittar den. Den ligger i garderoben. Den ligger här nu. Anden! Anden, vart är du? På toan. Hallå, andra toan. Hallå? Vad fan!